Tack så hemskt mycket för inbjudan. Ska vi se här. Och det gör mig glad att se så många här så tidigt en söndag morgon. Helt fantastiskt. Jag promenerade hit från det hotellet jag bodde på. Och det tog en halvtimme och det var så vackert att få gå runt sjön för att komma hit. Ja. Så där börjar vi här. Jag hoppas att jag pratar tillräckligt långsamt och tydligt. För jag vet att inte alla pratar svenska så bra som jag gör. Jag tänkte börja med en liten, vad jag läste häromdagen i tidningen. Och det är en ny medlem av Svenska Akademin som heter Jane Svenningsson. Svenungsson. Och hon skrev med anledning av hur världen ser ut idag och hur många av oss upplever att det är snabba beslut som ska tas och eftertänksamheten tycks ha försvunnit, så skriver hon: det svåra valet mellan gott och ont, det val som gör oss till människor, får aldrig överlåtas till kyrkan, nationen eller partiet. Det måste varje dag fattas av den enskilda människan. Alltså du och jag och de vi möter i medling. Det här funkar inte. Bra. Nej, det funkar inte bra. Gör ett nytt försök här. Där, nu sitter den. Och ni hör fortfarande. Jättebra, okej. Okay. Så, ämnet är etik. Och etik är ett ämne som står mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. När jag först pratade etik så tänkte jag, ja, men etik, det har väl inte någonting med mig att göra. Det låter ju så svårt, och vad är det egentligen? Men när jag började gräva i det och ta del av vad det egentligen är, så är det någonting som berör alla hela dagen. Och framförallt vi som jobbar med människor. Vi ställs inför val hela tiden. Och gör vi det inte, så behöver vi ta tid för att tänka efter. Det är det här att tänka efter. Fundera. Reflektera och sen våga sätta ord på våra tankar och känslor. Och liksom pröva hur de här orden landar. Och eftersom de flesta av oss vill göra rätt, det vill vi som medlare. Det vill också de personer vi möter som brottsutsatta och gärningspersoner. Man vill göra rätt. Man vill veta att det jag gör är rätt. Och det är egentligen en omöjlighet. Hur kan jag veta vad som är rätt innan jag har gjort det? Det är ungefär som att gå till en siare och säga: tala om för mig hur framtiden kommer att bli. Den som kan göra det skulle kunna tjäna en förmögenhet. För det är egentligen omöjligt. Vi kan ha en hypotes hur ett samtal kommer att fortlöpa, men vi vet inte. Och det är ju också det som är essensen för oss som medlare, att det är det okända i medlingssamtalet. Det där som någon säger, som helt plötsligt vi ser att den andra får en insikt om. Och som gör att två människor kan mötas fastän de egentligen inte alls vill träffas. För att de flesta vill egentligen inte träffas.
helst vill vi slippa. Nu ska vi se, det var, är det den här spännande saken? Ja. Vart ska jag peka den? Ja, oh! Jag gillar sånt där. Så vad är då etikens uppgift? Jo, det är att skydda. Och det är också ganska underbart. Ni som medlare arbetar med skydd för inte bara en person, utan två personer. Och nu vet jag att som medlare vet man vad det är man gör, om man vet att det här är någonting som har gått. Jag har jobbat med medling sedan 1994 och jag har jobbat i olika länder. Och jag minns den perioden jag satt i en europeisk organisation där vi bland annat gjorde lobbyverksamhet gentemot Europaparlamentet för medling. Och min bild av Europaparlamentariker är att de är intelligenta människor. Men hur svårt det var att förstå medling som vilar på två ben. En brottsutsatt och en gärningsperson. En gärningsperson och en brottsutsatt. Och båda har lika mycket värde. Och vi som medlare ska skydda båda personerna eller parterna eller familjerna som vi möter i medling, oavsett om det är två parter eller om det är flera parter, för det kan ju variera. Och att då inte ta sida är något av det absolut svåraste, tycker jag fortfarande. Så etikens roll är till för att skydda. Skydda de som behöver skydd, självklart. Men det är också ett samhällsuppdrag, och det är det naturligtvis för er också, eftersom det här, till skillnad nästan skulle jag vilja säga från i Sverige nu, är någonting som är finansierat av staten. I Sverige ser det väldigt, väldigt annorlunda ut. När jag läser i ett program där det står också att ni har en mål och en vision att vara världsledande när det gäller medlingsmöten, så tänker jag, yes, fantastiskt, underbart. Och när jag ser i Sverige att det här har gått neråt därför att man inte har satsat på en organisation, till skillnad från i Finland. Ni har satsat på en sån här dag, vilket fantastiskt erbjudande. Det finns inte i Sverige. Men man behöver stöttning när man jobbar med människor, regelbundet naturligtvis, för att få den bekräftelse, och det här är ju ett av grundpelarna också i medling, den bekräftelse att det jag gör, det är ett gott arbete. Det handlar också naturligtvis etik om rättssäkerhet, och det är ju någonting som ligger medling vid brott väldigt nära. Och någonting man kan fundera över. Får alla erbjudande? Till exempel. Nej. Alla får inte ett erbjudande. Det finns olika anledningar till varför man inte får ett erbjudande. Vilket betyder att det är inte till för alla. Det är inte lika. Och det här är någonting som jag tror man behöver reflektera över. Vad händer med de personerna som inte vet om det, som inte har fått ett jämställt erbjudande, som inte har fått information, som inte orkar, som är för ledsna, för arga, för upprörda till exempel. Det finns ju många anledningar till varför man inte känner att man förstår eller har fått erbjudandet. Så etiken ska skydda de svaga och de utsatta i samhället. Och också från missbruk. Och det är ju lite intressant när vi tittar på medling som sker i ett stängt rum. Det är egentligen ingen annan som vet vad som pågår där. Vilket innebär att det ställer extra höga krav på oss som medlare. Det är ingen som kan ta del av en utskrift eller en transkribering av vad som försiggick i rummet, som till skillnad från till exempel en rättegång. Där det finns många som har en insyn. Det
finns inte många som har insyn i medlingen, eller hur? Visst stämmer det? Så det ställer jättehöga krav på er. Ja, ska vi göra. Nu ser jag inte, är där bakom blommorna. Förlåt. Sådär. Och också naturligtvis till för att skydda enskilda medarbetare, beslutsfattare, från till exempel skuldkänslor. Och det är lite fascinerande, så det handlar inte bara om faktiskt det vi gör, utan det handlar också om det vi känner som medlare. Skuld är ju en viktig komponent, det är ett rättesnöre. Ibland pratar man om skuld och skam och säger att ingen ska få skämmas. Och genom mina år inom medling vid brott så är det någonting som ligger centralt. Hur kan vi genomföra ett medlingsmöte utan att en person skäms? Och ändå så är ju skulden, alltså det här att känna att jag har skadat någon, det gör ont. Väldigt centralt, som ett rättesnöre för vad som är rätt och fel. Jag tänker också på det här med skämmas. Jag vet inte hur det är här i Finland, men jag har mött flera domare under årens lopp som tycker att ja, varför ska vi ha medling? Vi kan ju ha ett ajabaja-samtal istället där den unga personen kan få skämmas. Och jag undrar, kommer det att funka? För det handlar ju också om vad som ska funka. Funkar det med samtal? När jag började 94 så, och till nu, det är ju 94, det är över 20 år, så har till exempel forskning gått framåt. Oj, jag vet att det är... Tack snälla. Jag ska både glasögon och papper, och så finns det dator här. Och, tackar, Olli. Man har kunnat göra, skanna hjärnan på personer som sitter... inlåsta, ofta för väldigt allvarliga brott. Det här är en utvärdering som gjordes i England. Och man kan ju inte isolera var empatin till exempel i hjärnan finns. Men vi vet ungefär var de empatiska eller vilka delar av hjärnan som aktiveras när vi känner empati. Och då vet vi också att i fängelser så finns det ett antal som sitter inlåsta som sägs vara psykopater. Och nu används det ordet också väldigt slarvigt. Men man kan säga att de avsaknad av empati. Och empati vet vi ju är väldigt centralt när vi ska jobba som medlare. Och sen har man erbjudit medling. Och vi pratar nu ofta om personer som begått väldigt allvarliga brott. Så att det här handlar om möten mellan överlevande eller de som misshandlats grovt. Och ibland är det mer än ett samtal. Sen när man skannat hjärnan på de här ofta män efter samtalen och ser att de områdena i hjärnan där den empatiska förmågan finns tycks lysa upp mer. Och slutsatsen man dragit är att ja, personliga möten, ofta jobbiga möten, det är inte lätta möten, alltså någonting som berör oss, där vi känner våra känslor, gör en förändring i våra hjärnor. Och det tycker jag är fascinerande. Det finns till och med forskningsbevis för att medling funkar. Förutom naturligtvis att människor säger att jag mådde bättre efteråt. Där mådde bättre som är väldigt, väldigt löst, väldigt fluffigt och väldigt subjektivt. En lång utläggning. Så vad är då etik? Jo, det är läran om det som är tillåtet, otillåtet, rätt och fel, gott och ont. Och påbjudet, förbjudet och så vidare. Och man kan sätta det tillsammans med moral. Och det här är ju så att etik, som ni ser, kommer från grekiskan ethos.
sedvänja bruk. Och det handlar om hur vi idealt bör tänka eller bete oss. Till skillnad från moral som är latinet. Och som egentligen har ungefär samma betydelse. Men handlar om hur vi praktiken gör. Och jag tänker gå dit bort och göra en liten bild för att beskriva. Ja, nu försöker jag den här. Om man ser, jag vet att vi som medlare känner till den här isbergsprincipen, för den används i väldigt många olika sammanhang. Och den största delen av isberget ligger ju under vattenytan. Och då kan man säga att vinden för oss åt ett håll, moral eller etik, och strömmen åt ett annat håll, etiken eller moralen. Och om man utgår från att detta är etik och det här är moral, så är det så att etiken är det vi vill göra. Det är våra höga ideal, de målen vi sätter. Och jag tror att som medlare har vi ofta väldigt höga ideal. Vi vill det absolut bästa för parterna. Och vi vill se goda möten, eller hur? Sen kommer praktiken, sen kommer vinden, stormarna och orkanerna. Och ibland så går de stick i stäv emot det som vi innerst inne skulle vilja. Och så gör vi någonting annat. Ibland är vi medvetna om det andra vi gör. Ibland är vi inte det. Jag tänker bara snabbt ta definitionen av medling och jag tror att ni känner igen den. Är den ungefär på det viset som ni själva säger? Ja? Nej? Bara nicka om ni känner igen den. Någon som känner igen den? Ja. Tack. Och det här är ju en spännande definition. Medling är en stegvis process. Stegvis betyder ju att jag tar ett steg i taget. Det är inte säkert att jag vet vad som kommer att, eller hur det kommer att se ut om 2 månader. Men jag vågar ta ett steg i taget. Och det här är ju också en svårighet när ni ska berätta för parterna. Okej, vad är medling? Vad kommer att hända? Hur kommer jag att känna? Hur vet jag att det här är bra för mig? Och så vidare. Jag är säker på att det här är frågor som ni har fått flera gånger om. Och vad ska ni då berätta? Det är en process. Ja, men vad sjutton är en process då? Alltså, det är ju såna här svåra frågor. Jo, en process är ju det som händer mellan människor. Jag säger någonting. Du hör mig säga någonting. Och så funderar du på vad det betyder för dig. Och så svarar du an och sen så funderar jag på vad menar den här personen när hen säger på det här viset. Jo, men jag tror att jag förstår. Och så fortgår ett samtal. Det är en process. Och det är ju väldigt många komplicerade saker som händer inom oss. När vi lyssnar till exempel. Jag hör inte allting den andra personen säger. Jag orkar inte. Jag förstår inte. Jag generaliserar, vilket betyder att jag förenklar. Jaha, det betyder att. Och sen förvränger jag en massa information för att få det att passa med min verklighetsuppfattning. Och sen gör den andra personen samma sak. Det är ett under att vi överhuvudtaget förstår varandra. Och det gör vi ju också. Mycket som händer. Så en stegvis process i vilken en opartisk tredje person,
Vi kommer tillbaka till det här med opartisk. Det är ju centralt för oss som medlare. Och vad betyder det egentligen? Och hur vet jag att jag är opartisk? Kan jag veta att jag är opartisk? Eller är det bara andra personer som kan bedöma om de upplever att jag är opartisk? Just, det är väldigt många om och men här i medlingen. När man börjar fundera. Tredje part. Har ni sett, jag tror att ni har sett den här bilden. Man brukar prata om att den grundläggande byggstenen i att vi överhuvudtaget ska överleva tillsammans i kommunikation. Kommunikation är ju någonting som händer mellan människor som inte bara handlar om ord. Det handlar ju om tonfall, det handlar om kroppsspråk, det handlar om ansiktsuttryck. Allt det jag förmedlar någonting till en annan person. Men jag också förstår eller tolkar vad du menar. Så kommunikation är ju grundstenen. Kommunikation. Men ibland så går det snett. Det här blir konflikter. Och konflikter kan vi ju ha inom oss, såväl som mellan mig och andra. Ofta börjar konflikten inom en. Man börjar tänka att när jag hör dig säga det så känner jag irriterad. Jag känner mig överkörd, men jag tycker annorlunda. Och får det fortgå? Jag kanske inte säger någonting första gången, men femte gången. Du har gjort samma sak fem gånger och jag har inte sagt någonting, så tycker jag att det är droppen som får det hela att rinna över. Och så får jag ett utbrott. Och så undrar du, vad händer där? Så. Istället för att säga varje gång någonting inte sitter rätt. Så vi lär oss någon form av konflikthantering, eller hur? Och flera av dem som vi möter har lärt sig att man använder knutnävarna. Det är ju också ett sätt att hantera konflikter. Eller man kan skrika och gorma. Eller man kan låtsas som de inte finns. Det finns ju väldigt många olika sätt att hantera konflikter. Men de flesta av oss har lärt oss någon form av konflikthantering. Så. Och ibland kan det vara så att det funkar inte, jag behöver hjälp av en tredje part. Man behöver ta hjälp av er som sitter här. Man använder medling. Och ibland, och jag tror också ni har varit med om det, så funkar inte medling av en mängd olika anledningar. Parterna kanske inte förstår varandra, inte vill, inte kan hålla sig till överenskommelser. Det finns psykisk ohälsa med i bilden. Det finns olika typer av beroende, droger, alkohol. Och då behövs det sanktioner. Men jag tror att ni som jag tycker att sanktioner ska vara den sista utvägen. Att man behöver pröva de andra stegen innan man kommer till sanktionerna. Så det var den tredje parten. Och sen underlätta medlaren. Man kommer inte med råd, utan man håller ett tryggt rum. Vad nu det betyder, det återkommer jag till. För att parterna själva ska få komma överens. Få prata om det som är jättejobbigt. Och det här är en konst. Och jag tror att väldigt många gör det intuitivt. Alltså man är bra på att jobba med människor. Man är bra på att lyssna. Och man är bra på att vara en trygg person. Där andra vågar prata. Men ibland, om man jobbar som medlare mycket, så kan det ändå gå snett. Och då är det bra att ha någon form av struktur att falla tillbaka på. Vad var det jag gjorde som inte fungerade? Eller till och med, vad var det jag gjorde som fungerade så bra? Vad är det jag gör som funkar?
Så att parterna själva känner, det här är min överenskommelse. För det är ju så att om jag kommer med en lösning, och det är ju så lätt för oss att föreslå en lösning. De flesta av oss är lösningsfokuserade. Särskilt om man kommer från skolans värld och varit lärare. Lärare kommer med lösningar till eleverna dagarna ända. Min erfarenhet är att det fungerar så där. Därför att de flesta vill kan själv. Så när man själv har varit med och kommit fram till lösningen. Åh, det var det här jag kom på. Ja, vi kom på det tillsammans. Så är det ju vår lösning. Det är vår lösning. Och då vill vi gärna hålla oss till den. Därför är liksom vi stolta över att vi själva kom fram till det. Och man ska inte rynka på näsan åt att vara stolt. Att vara stolt är en god känsla. Den kan ta människor mot högt uppsatta mål. Till skillnad från om någon annan säger, ja, men gör på det här viset. Kanske man säger som part, ja men det var ju en bra idé, det kan vi ju göra. Men om det inte funkar då? Nej, du sa att du skulle göra på det här viset, det funkar inte. Inte mitt fel. För kommer ni ihåg, det låg också inne i medling att ta ansvar. Och om någon annan kommer med en lösning så får inte jag ta ansvar själv för lösningen. Så en ömsesidigt godtagbar överenskommelse som är hållbar över tid. Eller hur? Okej, vi går tillbaka till etiken. I etiken så har vi några principer. Och de är inte så svåra som de låter. De är ganska lätta egentligen. Vi har godhetsmaximeringsprincipen och skademinimeringsprincipen. Vad betyder det? Jo, det betyder att genom det arbetet jag gör som medlare vill jag göra så mycket gott som möjligt. Jag vill göra så lite skada. Det är ju det här läkarna också har. Och det ligger ju också naturligtvis oss varmt om hjärtat att göra så mycket gott och så lite skada. Och sen har vi människovärdesprincipen och den tror jag vi alla kan sälla oss till. Alla människors lika värde. Oavsett hudfärg, oavsett vilken religion, vilken bakgrund, hur man ser ut. Ibland blir verkligheten lite annorlunda än alla människors lika värde. Och det kan ibland vara svårt att inse hos sig själv. Jag kan ibland upptäcka att jag inte följer den principen som jag vill följa. Vinden tar mig åt andra håll. När jag sitter på spårvagnen och någon sätter sig bredvid mig som jag inte förstår. Som ser så väldigt annorlunda ut. Som talar väldigt högljutt i en telefon. Och då kan jag få en liten sån där stick av, jag är bättre än dig. Och då får jag komma ihåg att, nej men Elinor, vad är nu din etik? Vill du att det ska vara på det här viset? Och varför är det så? Ibland vet jag varför det är så, ibland vet jag inte. Sen har vi självbestämmande principen. Integriteten är väldigt viktig för oss människor. Och om vi kan sälla oss till den i medling. Alltså, människor kan bestämma över sina egna liv. Om vi verkligen tror på det. Att människor har den kapaciteten. Och då kan vi ju gå tillbaka till Nils Christie. Nils Christie som sa att konflikter som egendom 1977. Han sa att vi behöver ge konflikterna tillbaka till de som faktiskt är direkt berörda. Hur kan vi göra det istället för att stjäla dem? Och det tror jag också vi får vara uppmärksamma på som medlare. Att vi inte som medlare stjäl vanliga människors konflikter som vi möter i medlingsrummet. Sen har vi de här två, tre principerna. Fyra. Solidaritetsprincipen. Och där finns ju likheter, stora likheter mellan Sverige och Danmark. Alltså det här att vara solidariska med våra medmänniskor. Folkhemmets framväxt fungerade bara genom solidaritetsprincipen.
Att inte någon skulle ha för mycket mer än andra, till exempel. Sen har vi den kristna principen. Handla mot andra som man vill att andra ska handla mot dem själv. Så har vi den buddhistiska principen. Att undvika att behandla andra som man själv inte vill bli behandlad. Det är nästan samma sak, fast tvärtom, men inte. Nu blir det väldigt komplicerat. Men det är ändå värt att fundera på de här olika principerna. Sen har vi, jag gillar det, Immanuel Kants empiriska imperativ. Så här enkelt är det. Det byggde vidare på solidaritetsprincipen. Att inte ge fördelar åt sig själv och inte utse gunstlingar. Jag vet inte om ni minns hur det var när man var i skolan. Lite grann som här. När jag gick i skolan så var det min fröken. Och sen jag blev lite äldre, en magister som satt bakom katedern. Så här. Och sen så satt alla eleverna här nere. Och det var vissa som gärna ville vara frökens gunstling. Ville få bära kritorna, bli utsedd att bära en bok och så vidare. Och det var ju väldigt speciellt att få vara frökens gunstling. Men inte i allas ögon. Man kunde också bli väldigt, väldigt utsatt för att få fördelar. Jag vet inte om ni kommer ihåg att hur det var själva när ni var i skolan. Om det fanns någon som var frökens gunstling eller inte. Jag minns det i varje fall. Om vi tittar sedan på korruption. Och etik och korruption hänger ju väldigt nära samman. Så man kan också ta det till medlingen. Hur behandlar jag parterna? Får en av parterna mer fördelar än den andra? Och det kan ju vara fördelar i form av tid, bekräftelse av till exempel medlaren. Och det är någonting vi behöver fundera över. Sen är det, kan man ju också ta det ett steg längre till om inte alla får medling, men vissa får medling och är med om medling. Vilken skillnad gör det på straffsatsen? Och vad tycker jag om det? Kan fundera på det. Empatiskt handlande, det ligger ju också väldigt centralt för oss medlare. Att behandla de vi möter som subjekt och inte objekt. Det här är ett objekt, en sak. Men att behandla, som riktiga människor. Människor som har förhoppningar i livet, har känslor, har minnen, en inre värld, mål etc. Och jag vet att det finns också manualbaserad medling. Jag vet inte om någon av er har kommit i kontakt med det. Och vi vet att ja, det fungerar till en viss gräns också. Själv tycker jag att det är lätt att glömma människan i en manualbaserad medling. Så vem är människan som jag har framför mig? Det händer massa spännande saker här. Sen kan man fundera på det här. Behandla andra som man tror att de skulle vilja bli behandlade. Ytterligare en princip som man kan ha med sig in i medlingen. Och om vi fortsätter med medicinen. Så är det okej att bara fortsätta fast när allt det här händer. Vänta lite. Ska jag vänta lite? Två andetag som paus. Förlåt. Jag fortsätter att prata. Ja, varsågod. För vår etikkompetens, det uppstår i samspelet. Alltså när jag vågar säga någonting. Och mod är en av de här grundläggande värderingarna, tror jag, i medling. För att det finns ju också en annan grundläggande princip, att
Jag kan inte få någon annan att göra det jag vill. Och det har ni säkert varit med om i medlingen otaliga gånger. Om ni hade ett magiskt spö så skulle ni göra så här och så skulle alla komma till medling och alla skulle komma överens, eller hur? Men så är det inte. Ändå så är det egentligen bara ordet eller pennan som vi har som är en möjlighet att påverka andra människor. Kan vi ta en paus? Nej. Nej, bara kolla. Vet du hur man gör? Ja. Men vi kan väl ha det så? Här ser man skillnaden på maskiner och människor. Inte ens en maskin gör som du vill. Gå vidare, ja. Bara gå vidare. Ja. Förlåt. Det gör ingenting. Jag tycker det är roligt lite sådär avbrott. Men det är som medling. Man vet inte vad som ska hända. Så ordet är egentligen det enda vi har för att kunna påverka. Fast vi vet inte om det påverkar precis så som vi vill att det ska påverka. Men det är ju så, och ni har säkert varit med om det här otaliga gånger, att en person börjar prata från hjärtat, säger det som verkligen är viktigt, och det kanske blir en tystnad i rummet, och så blir den andra personen berörd. Ni kan se att ansiktet förändras. Musklerna kanske slappnar av. Och någon kanske blir tårögd. Blivit berörd. Och sen så ändrar samtalet inriktning. Och helt plötsligt var det inte så viktigt att vidmakthålla sina principer. Utan nu känner jag att du verkligen har lyssnat på mig. Och så kanske parterna tar i hand. Och så går de ut genom samma dörr. Och det är ju bara ordet vi har som gör den påverkan. Och det är också etik. För det handlar ju om det som är meningsfullt. Viktigt i livet. Så hur gör vi det här? Jo, vi urskiljer rätt och fel i praktiken. Och det här är ju någonting som förändras genom historien. Och det tränas i samtal. Och det kräver eftertanke och reflektion. Alltså att våga sätta ord på det som jag tänker. Och det är ju något av det allra svåraste, för vi är alla lika rädda för att säga fel, eller hur? Men om vi kan ändå förmedla det som är meningsfullt för mig, så kan det få en inverkan på andra. Jag ska göra en liten bild. Som illustrerar det här med meningsfullt. Och om ni funderar på en lök. Och ni vet, har man en riktigt färsk lök och man skalar den och så börjar man skära i den. Då börjar tårarna rinna. Eller hur? Det liksom, man kan inte göra någonting åt det. Jag tycker det är en bra metafor. Så kärnan i det mesta vi gör behöver ha mening. Och just den här modellen hade sitt ursprung från Viktor Frankl. För Viktor Frankl, han var ju med om fruktansvärda upplevelser som barn. Men han överlevde koncentrationsläger. Och som vuxen blev han psykoterapeut bland annat. Och han funderade över hur kommer det sig att vissa överlevde såna här fruktansvärda händelser, men andra gjorde det inte. Så det var en av hans funderingar. Och han kom fram till att kunde man se en mening med allting man är med om, så skapa, och det är någonting som vi skapar ju en mening. Så blir det lättare att leva ett gott liv. Så det som är meningsfullt är viktigt, och är viktigt också i förändring.
så det är själva centret av löken. Om man tar nästa lager så är det vår identitet. Svaret på frågan, vem är jag? Jag är lärare, jag är medlare, jag är kvinna, jag är mamma, jag är fru, etc. etc. Det är vår identitet. Vårt nästa lager är våra värderingar. Och våra värderingar hör ju väldigt intimt ihop med vår etik. Eller hur? Våra övertygelser, våra principer, det som styr våra visioner. Nästa lager är vår förmåga. Och vår kompetens. Jag tycker det är ganska häftigt att sätta dem tillsammans, därför att jag ser ofta vår förmåga att det är det som vi kommer med, har med oss in i livet. Men det räcker inte bara att ha en förmåga, utan vi behöver utveckla den genom kompetens. Genom att lära oss mer, genom att skärpa vårt intellekt, att reflektera och så vidare. Nästa lager är vårt beteende. Och det är intressant, för det är först det här lagret som andra ser, eller hur? Man kan inte se vilka värderingar någon har. Men man kan se vad någon gör, se beteendet. Och slutligen har vi omgivningen. Var befinner vi oss? Som det yttersta lagret. Och det är fascinerande att se att när vi vill göra en förändring, så är det lättast att göra förändringen i omgivningen. Det är massa klotter i ett bostadsområde och en hel del ungdomskriminalitet till exempel. Och då vet vi att om vi målar över eller sanerar klottret snabbt, så är det en av faktorerna som minskar klotter. Men inte nödvändigtvis så att det gör att ungdomskriminaliteten försvinner. Eller hur? Samma sak på arbetsplatsen om vi har ont i ryggen. Vi har ergonomiska bord. Höjbara och sänkbara bord. Men det är inte säkert att det är det som gör att vi så småningom blir av med det onda i ryggen. Men däremot, om vi börjar komma in här med meningen. Jobbar jag med det som jag tycker är intressant? Det kanske är så att jag har ett kontorsjobb och det är inte så meningsfullt. Kanske inte lika meningsfullt som arbetet som medlare som jag gör på min fritid. Jag tror att många av er har en drivkraft här inifrån i ert arbete. Att det är ett meningsfullt arbete. Sen räcker det inte att ta en person från ett utsatt område och sätta personen i kanske ett annat område. Man hittar sina kompisar väldigt snabbt ändå, eller hur? Det är också etik. Så vad är då de etiska dilemman? Jo, det är de här frågeställningarna i vardagen. De som ni stöter på i ett arbete som medlare. Som inte är helt svarta eller vita. Utan som kräver just den här eftertanken. En av de första medlarna jag träffade i Sverige vid medling vid brott var en medlare i Uppsala. Och han jobbade inom socialtjänsten. Så att medling låg som ett av hans arbetsuppgifter. Och jag minns han brukade berätta, vi använde honom i utbildningen till medlare i Sverige. Och då brukade han berätta om hur han gjorde innan ett medlingssamtal och efter. Han sa att innan så brukade han gå in på sitt rum och så stänga dörren. Och så brukade han ta fram sina arbetsanteckningar och titta på dem. Hade han träffat parterna innan, så kunde han liksom läsa igenom vad han hade skrivit och fundera på personerna han hade träffat. Och sen brukade han, sa han, känna efter hur det kändes i kroppen. Han gjorde mindfulness, fast han använde inte det begreppet.
och liksom känna fötterna på golvet. Och ta några djupa andetag. Och ni vet, om ni ska ta två djupa andetag så tar det väldigt lång tid egentligen. Och sen var han redo att möta parterna i det gemensamma samtalet. Sen gjorde han likadant efteråt. Gick in på sitt rum, stängde dörren och funderade över samtalet. Och hade de möjlighet att vara två medlare så kunde de också sätta sig ner och prata igenom. Hur upplevde jag det här samtalet? Vad såg jag som gott och kunde jag ha gjort bättre? Och det är ju just det här som är etiken. Att liksom fundera över. Och hur kändes det då? Och vi behöver ge oss tid att göra det. Jag lever ju i en digital ålder. Nu har jag förmånen att få resa en hel del. Och jag försöker att inte köra bil. Utan att åka tåg. Eller sitta på en flygplats. Jag har inte några sådana i öronen. Ja, ibland har jag det, men då är det liksom ingen musik i mina sådana, utan det är bara för att det ska bli lite tystare. Och jag märker att genom att bara sitta och dagdrömma så är det ett sätt att återhämta mig, fundera på, gjorde jag en tillräckligt god insats? Vad kan jag göra bättre nästa gång? Det är en återhämtning helt enkelt, och vi behöver den. Det är dagdrömmeriet för att må bra. Så vad man behöver göra, och här handlar ju organisationen också, alltså organisationen blir viktig för att organisationen behöver ge plattformar, alltså utrymme för viktiga samtal, handledning. Både med en handledare, men det kan också vara att man träffas medlare tillsammans där man faktiskt vågar berätta inte bara om det som gick jättebra, för det vill vi ju gärna förmedla. Det gick jättebra, det var fantastisk medling. Det var gött att se att de här personerna möttes. Men också vågar berätta om det som inte kändes lika bra. Och komma ihåg då när vi lyssnar på vår kollega att inte komma med kritik. Utan bara lyssna. Precis det vi gör i medlingssamtalet. Att få lyssna. Okay, hur skulle du vilja göra nästa gång? Och skulle du då kunna göra någonting på ett annat sätt så du fick ett annat resultat som du skulle vara mer nöjd med? Och hur kan man uppmuntra moraliskt mod? Ibland kan det ju handla om att säga ifrån i ett medlingsmöte också. Vågar jag göra det? Kan jag göra det? När någon pratar väldigt mycket och inte ger utrymme för att lyssna på den andra personen. Det är också en konst. Hur främnar man möjliggör lärande och utveckling? Det här är en fantastisk två dagar för utveckling. Och man kan få träffa andra personer och lyssna på hur andra personer gör. Det är innest att kunna få vara med om det. Här finns två kolumner. Det som utvecklar etiken och det som gör att etiken försvåras. Självklart är det här med självreflektionen, att få sitta och fundera själv, någonting som utvecklar etiken till skillnad från självgodhet. Det är när man möter någon som säger, jag kan allt, jag behöver inte gå på fler utbildningar, det här kan jag. Tolerans för svagheter, även de egna svagheterna. Veta att ibland så haltar man, ibland är man lytt, ibland har man glömt. Vi är inte perfekta, även om vi skulle vilja. Till skillnad från att göra anspråk på att vara felfri. Och ni vet att när man träffar någon som säger, men jag gör aldrig några fel, jag gör alltid rätt, eller hur? Hur vansinnigt tråkigt det är. Hur svårt det är att lyssna.
Så etiken utvecklas också genom komplexiteten. Alltså det är inte bara en metod som funkar, utan det finns jättemånga olika metoder. Och det tycker jag är fascinerande och spännande. Och vi vet inte vad i allting vi säger som kommer att göra någon skillnad. Därför vi är komplexa varelser och inte enkla. Kunskapssökande. Till skillnad från känslan av att vara färdiglärd. Strävan mot inlevelse. Och här tycker jag ibland att medling står i motsats till det traditionella rättssystemet. När jag växte upp så hade jag många klasskamrater som ville bli advokater och domare. Och många av dem blev advokater och domare och väldigt duktiga sådana. Men man skulle inte visa någon känsla. Så objektiv och opartisk. Det blir också väldigt tråkigt. Att ha en inlevelse innebär ju också att utveckla sin empatiska förmåga och liksom fundera på hur skulle det kännas om jag var i den här personens situation. Och det här är ju faktiskt det vi också gör som medlare. Vi hjälper parterna att sätta sig in i varandras situation för att känna efter. Hur skulle det vara att vara en annan person? Att pröva att gå i de här skorna för en dag. Och det handlar ju om inlevelse. Sen handlar det också om mod. Mod att vara obekväm med sig själv och andra. Alltså att ställa frågor. Och det gör man ju som medlare. Man ställer väldigt många frågor. Och ibland frågor som kanske inte parterna är vana vid att få. Vad tänkte du på när? Och funderade du någon gång på hur den andra kände sig när det här hände? Vad tror du att hennes mamma tyckte om det? Eller om det hade varit din mamma som hade varit utsatt för det du gjorde mot honom eller henne? Och det är ju svåra frågor som kan behöva eftertanke. Och naturligtvis en kommunikativ förmåga. Det räcker inte med moralpredikan. Och det räcker heller inte med sunt förnuft. Och det här tycker jag är intressant, för jag möter ofta personer som säger att man behöver sunt förnuft när man ska jobba som medlare eller med människor. Ja, det är jättebra, men inte säkert att det är samma sunt förnuft som egentligen etiskt korrekt. Jag menar, sunt förnuft kan ju vara väldigt mycket. Man måste ju veta i så fall vad sunt förnuft är när man sällar sig till att sunt förnuft räcker. Man behöver ta reda på. Vi hoppar den och så tar vi den här. Vi går över till värderingar. Definitionen av värderingar är att det är grundläggande ställningstagande till sånt som är av betydelse för en persons känsloreaktioner. Alltså, känslorna är viktiga. Livs- och samhällsuppfattning och handlingar. Och det här innefattar i princip allting. Det här innefattar det jag tycker, alltså det jag tänker, det jag känner. Men också vad jag gör och vad jag tycker om politik, samhället, religion, människor. Det som händer i samhället är ju oerhört komplext. Men inte alltid någonting som jag vet om den andra. Och när jag gjorde den här modellen så ser ni ju att värderingar ligger nära meningsfullhet. Värderingar är någonting som vi lär oss. Vi är inte genetiskt födda med vissa värderingar, utan vi lär oss det omedvetet. Inte bara från det att vara en kognitiv förmåga att komma ihåg, alltså de 3 år, utan även tidigare. Hur jag blir behandlad. Så hur behandlar de viktiga vuxna mig? Där läggs ju värderingarna. Sen vad hör jag viktiga vuxna säga om hur man ska göra? Jag fick ju lära mig till exempel när jag växte upp att tala i silver, att tiga i guld. Ja, det är säkert fler än jag som har fått lära sig det. Och vilken slutsats drog man då? Prata inte.
Och själva motsatsen till egentligen det vi gör i medlemmar, att hjälpa människor att prata. Det är bara ett exempel av många. Sen fick jag lära mig att fina flickor busvisslar inte. Underförstått, det är min fin flicka så lär dig inte busvissla. Det fanns mycket annat i det också. Det är intressant det här med värderingar. Fina flickor, vad är en fin flicka? Och vad är inte en fin flicka och så vidare. Så att värderingar är ju någonting som vi inte alltid är medvetna om. Men som vi har fått med oss från viktiga vuxna, från skolan, från våra kompisar när vi var tonåringar. De är ju jätteviktiga. Man ska hålla ihop och vara lojal. Med vem då? Här är exempel på värderingar. Och jag tror att de flesta medlare kan sälla sig till de här värderingarna. Särskilt den som handlar om respekt. Den ligger över allting annat. Men ni som också har jobbat i fängelse vet att respekt kan betyda så mycket mer än vad det brukar betyda för oss medlare. Det kan också betyda att du ska göra vad jag säger. Eller hur? I min värld är det inte vad respekt betyder. Om vi nu de sista, jag ska ta med min klocka så jag håller koll på tiden, för jag har väl till halv här. Halv, ja. Ja, nu ska lägga jag ner den. Var då? Där fanns en klocka. Oh, vad bra. Då kan jag stoppa in den i munnen igen så här. Jag har 10 minuter kvar. Vi går tillbaka till att vara specifikt medlare. Och här är några grundläggande antaganden för en medlare. Parterna äger själva sin konflikt och tar ansvar för att finna lösningar. Då kan man inte bara säga att det är ditt ansvar att finna lösningar. För vi som medlare behöver vara underlättare i hur parterna finner sina lösningar. Och hur gör vi det? Sen är det så att medling handlar ju inte om moraliska principer. Rätt och fel. Fördela skuld eller döma. Utan det överlåter ju vi till det traditionella rättssystemet, eller hur? Men det handlar heller inte att komma med råd. Allt det här har jag sagt. Processen är lika viktig som målet. Och då finns det de här tre principerna som jag vet att ni känner igen. Recognition och empowerment. Och jag jobbar inte bara som medlare, jag jobbar också med en kommunikationsteori som heter transaktionsanalys. Och där vet vi att i kommunikation och mänskligt beteende så är just bekräftelse något av det absolut viktigaste för att vi ska må bra. För att till och med själva ryggraden ska kunna utvecklas och bli rak så behöver alla människor bekräftelse. De behöver bli sedda, hörda på ett, med aktivt lyssnande för den vi är men också för det vi gör. Och det är ju faktiskt det ni gör i medlingen. Och även parterna i en lyckad medling börjar lyssna på och bekräfta varandra. Det är liksom själva essensen av att vi ska kunna må bra och leva goda liv egentligen. Ju mer vi är ensamma och drar oss undan, ju mindre bekräftelse får vi. Och visserligen så kanske vi har lite bekräftelse i vår bank, så att säga, att använda när vi är själva. Men vi behöver andra människor. Det kan vi inte undgå. Sen har vi empowerment, som är ett sånt där svårt ord att översätta. Men någonstans betyder det att genom att gå igenom medling så har jag fått lite mer kraft, en inre kraft. Skulle ni säga samma sak? Visst är det så. Man på något sätt har lärt sig någonting. Och sen så handlar det naturligtvis om trygghet. Att våga. Och då måste man kunna känna sig tillräckligt trygg. Och det betyder att även medlaren behöver kunna förmedla trygghet. Och kunna känna sig tillräckligt trygg med sig själv. Ha en tillräckligt god självkänsla. Och ett tillräckligt gott självförtroende. Det behöver inte vara perfekt.
Så det här ligger i essensen. Sen har vi de här. Vi har sekretess. Eller konfidentialitet. Jag vet inte vilket begrepp ni använder. Opartiskheten har vi varit inne på. Och vi har frivilligheten. Sen har vi mod och tid också. Men vi bara stannar upp vid de här tre, sekretess, opartiskhet och frivillighet. Som jag gissar ligger i grund för er lagstiftning också. Vad innebär det egentligen? Vad innebär att någonting är frivilligt? När jag har en ung person som säger att jag vill vara med om medling, en gärningsperson. Jaha, och då kan jag ibland säga, varför det? Min advokat sa att det är bra för mig. Det är ju hedervärt. Vad sa han mer? Då brukar det krypa fram att ja, det kan hända att jag inte får lika många timmar åtalsunderlåtelse eller lika många timmar mitt samhällsuppdrag. Så får mindre straff skulle man kunna säga. Okej, vad tror du att, att den brottsutsatte kommer att tycka eller säga när du berättar det? Oops, det hade jag inte tänkt på. Så det är många faktorer som spelar roll när det gäller till exempel frivilligheten. Eller är det en mamma eller pappa som tycker att den unga personen, oavsett gärningsperson eller brottsutsatt, ska vara med om medlingen? Igen någonting som man behöver fundera över. Jag tror att opartiskheten är någonting som behöver ligga i centrum varje gång vi har handledning. Att fundera på hur opartisk är jag? Eller är det så att någon gång under medlingen så dyker det upp tankar om att jag tycker bättre om en av parterna? Eller jag tycker mindre om en av parterna? Och är det så att jag kan dölja det eller kommer parterna att märka? För det är ju ofta så att det är svårt att riktigt dölja vad jag tycker och vad jag känner. Och hur behandlar jag konfidentialiteten? Vem delar jag med mig av det som jag är med om? Finns det ett gott, tryggt rum med en handledare? Och vet jag vad ramarna för det trygga rummet är? Eller är det så att jag på en fest gärna vill skryta om vem jag har träffat i medling? Det behöver jag vara uppmärksam på. Sen krävs det, som jag har sagt tidigare, mod. Och det krävs tid. Tid är en viktig faktor. Att till exempel låta parterna sova på saken innan man tar ett beslut om att gå vidare. Och det vet vi ju själva, kan jag få sova på saken? När jag vaknar imorgon bitti så är oftast laddningen som jag kände igår inte lika starkt. Jag kanske känner mig mindre rädd, mindre arg och kanske mer till freds. Ja, jag tänker egentligen på att klockan är 17:05. Och det händer en massa saker där ute. Och kan man få den här mörk? Kan den bli mörk? Mörk. Och jag har ungefär 5 minuter att avsluta det här passet om etik. Jag är ute väldigt mycket och jobbar med etik. Inte bara pratar om etik som vi gör här. Utan faktiskt jobbar med övningar i grupper. Och ofta grupper som inte är vana vid att fundera runt de etiska frågorna. Och då finns det väldigt många goda övningar. Till exempel, är det så att jag gärna vill ha fördelar? Eller är det så att jag vill glänsa? Och hur påverkar det då mitt arbete? Alltså, det här handlar också om etik. Var går gränsen för vad är rätt och fel? När jag hamnar i en knivig situation, vet jag vem jag ska kunna vända mig till? Vem kan jag prata med de här svåra frågorna om? Vem kan jag få hjälp med att ta nästa steg?
Ska de här två personerna få träffas eller inte? Tror jag att människor klarar av att träffas? Eller tror jag att nej, det här blir ett för svårt möte? Jag vet att en av de diskussionerna som i varje fall tidigare pågick här i Finland, det var, ska man ha medling där det har föregått våld i nära relationer? Det är ett diskussionsämne. Och det finns en kraftfull brottsofferrörelse som är emot det. Det finns rättssystem som är emot det. Och samtidigt så kanske flera av er har varit med om medlingar som har varit goda möten. Och som har lett fram till positiva överenskommelser. Och hur är jag då som är medlare att få bestämma vem som ska få träffas eller inte? Alltså det här är också frågor vi behöver diskutera. Eller måste jag sälla mig till de regler som finns inom socialtjänsten, inom rättssystemet och ta den försiktiga vägen? Det är två olika förhållningssätt. Och det kan vara så att i verkligheten så gör vi på ett sätt en gång, men på ett annat sätt en annan gång. Så jag tänker på förändring. Och medling handlar ju också om förändring. Att göra någonting annat som är mindre skadligt och för med sig mer gott. Men samtidigt också hur svårt det är att göra den förändringen. Det är ungefär som att man går längs en gata och innan man vet ordet av så har man trillat ner i en djup grop. Och man undrar, hur i hela fridens dag hamnade jag i den här djupa gropen? Och man får liksom titta upp och undra, hur tar jag mig ur? Men på något sätt så lyckas man till slut ta sig ur den här gropen innan man kan fortsätta på samma gata. Så tar vi kapitel 2. Jag går ju längs samma gata. Det här är ju en vana, jag brukar ta den här gatan. Och där är hålet och jag ska inte trilla i. Men jag hade inte mer än sagt det, för jag befinner mig på botten av det djupa hålet. Den här gången gick det lite snabbare att ta sig upp innan jag kunde fortsätta på samma gata. Kapitel 3. Jag går längs samma gata. Det här är ju en vana, det vet vi. Vi brukar göra som vi brukar göra. Och där är hålet och jag ska inte trilla ner. Och så gör jag det ändå. Men jag vet hur man ska ta sig upp ur det här hålet, så det går ju ganska snabbt. Innan jag fortsätter längs samma gata. Kapitel 4. Jag går längs min gata. Och där i hålet. Nu ska jag ta en stor omväg runt hålet. Och jag lyckas ta mig till andra sidan. Innan jag fortsätter längs samma gata. Kapitel 5. Jag tar en annan väg. Tack så mycket.